Livformannen fra Mjölner, Torvald Danielsen. Det blev akkurat förstått det där. Ja, det var redan skapande. Det var 15 sett på andra matar. Man får allt ända sett. Inte det men ju att 12-20. Så kommer det bara knappt att det var goda filer, reservfiler så det 12 så jag vet inte vad händer så där. Du säger Aron så finalist när att oj jag tar inte Petter Betjan tid. Följde att det fick gå där så säger det nu. Ja, jag säger där när det har varit spännande där och jag hade Asgården finns allt för pengarna men alltså nej det har ska för att tappa tror jag öde ska för. Det var roligt väl av i 15-17 men så kommer det fattar. Ja alltså, vi får allt så att sätt här det 15-17 här. Ta vi kommer det väl gångos från sin sätt från Örlund och 3 och 4 så. Jag vet inte vad händer alltså. Man kan det vara att det nu har finns ju gott i böjne till möjliga FN-finaler mot RIF. Ja, nu är bara det efter jobb man vinner så ta mål för efter det. Ta för det. Till det lötnet där så ligger bäst för och det vant att det klarar halta andra plats i alla fall. Ja, det skulle vi nu så vi nu tappar det kort av alla men så är det FN-finalen efter. Det är skott att vinna FN, det är. Tack för det. Tack.